Hjärtligt välkomna ska ni vara till en helt ny serie här på FM Sideline. En serie som jag ska presentera precis i detta nu. Jag satt och skissade lite på det under FM14, det blev aldrig riktigt av. Nu på FM15 ska vi ta tag i taktpinnen och genomföra den här. Jag flaggade till på Twitter häromdagen om den och jag skulle ju försöka förklara lite bättre. Vi ska göra det både i textform som ni har sett på hemsidan men även här i klippet en smula så att ni vet ungefär vad det handlar om. Tanken med den här serien är att vi ska simulera seriespelet för en unik liga och ett unikt land. Komma halvvägs genom den simuleringen. Och när vi har nått dit så ska vi helt enkelt titta på vilket lag som ligger sist i tabellen och således ta över det laget. Programserien kallas för UN, alltså undvika nedflyttning, och det är precis det vi ska lyckas med. Prioritering nummer ett blir givetvis att undvika nedflyttning. Sen beror det lite på hur förutsättningarna ser ut just för den serien, det laget och det landet. Om vi ska slänga på fler aspekter, till exempel att på de sista 10 matcherna ska vi lyckas få ihop så mycket poäng. Eller att vi ska faktiskt ta oss upp på en unik position och så vidare. Jag hoppas ni förstår hur det funkar. Vi kommer ha varje lag och liga kommer få 3 avsnitt. Vi börjar den här serien i Belgien. Som ni ser, Belgien, Jupiler Pro League. Orsaken till att jag valde Belgien är egentligen ingen alls, utan jag helt enkelt tog ett bland de första lagen som man får välja på i Europa då, så att säga. Belgien var en av dem, jag valde den och tog högsta serien såklart och simulerade 15 omgångar. Ni ser att det saknas en omgång mellan Särlbrygge och Klubbrygge. Men vi kan inte få serien exakt 15 omgångar, utan vi tog den som den ser ut så här. Som ni ser så har jag då tagit över KV Ostende som ligger sist efter 15 omgångar. 7 poäng enbart. 10 poäng upp till placering nummer 14. Sultevargen ligger på den platsen. Det är alltså 10 poäng vi ska knapa ihop för att klara oss kvar. Eller vi ska jaga kapp 10 poäng för att klara oss kvar och inte åka ner. Alltså undvika nedflyttning. Jag väljer den här gången att inte slänga på några mer aspekter att bedöma från, utan vi tar enbart klara oss kvar. Det är en kort serie, det är bara 30 matcher. Vi har hamnat långt efter redan och vi har bara, med definition bara, 15 omgångar på oss att vända på den här steken. Som ni ser i tabellen så har de bara lyckats mäkta med 7 mål på de här 15 matcherna. Det är alltså ett mål varannan match, släppt in 26, mest av samtliga lag. Ohjälpligt sift skulle man kunna säga, men jag ska vända på den här steken. Jag känner på mig att det kommer lyckas. Vi ska titta i det här klippet, ska vi titta på truppen och lite förutsättningar, se lite vad som väntar oss inför det här första klippet. Så kommer vi enbart titta på förutsättningarna och presentera laget. I nästa omgång kommer vi ta oss halvvägs av de resterande matcherna, någonstans ner här i början på februari. Och sen i sista klippet då så tar vi oss hela året ut, eller hela säsongen ut. Och så gör vi ett avstamp där och summerar hur det har gått. Bra! Då har ni fått lite hum om vad den här programserien kommer handla om. Vi börjar som sagt i Belgien. Vi tittar på Ostende och ser lite vad vi har att jobba med. Så här ser laget ut. I sin helhet. Vi har 2 målvakter. Vi har rätt mycket backar. Vi har 3 renodlade anfallare. Vi har ytterligare 2 mittfältare som kan spela anfallsroll. Och sen har vi, tacksamt har vi 2 stycken DM, alltså defensiva mittfältare. Och så har vi lite innermittfältare och sådär. Tittar vi på stjärnan längst ut så ser vi ju att förmågorna ligger till stor del i den offensiva delen av laget. Vi har Lukaku där, fjärde uppifrån. Jag skulle gissa på att han kommer spela vänsterback utan att veta för mycket. Annars är det ju rätt offensivt ändå bland kvaliteten, så att säga. Vi har några stycken landslagsspelare faktiskt. Vi har en handfull landslagsspelare. Vi ska titta på dem under resans gång. Faktum är att vi har, vi kan ju titta förresten på målfabrikationen. 7 mål i ligan.
Matos, Fernando Canesis Matos, offensiv innermittfältare slash anfallare. Superb moral trots att hon ligger ohjälpligt sist. 5 mål, 2 assist på 16 starter, 7.53. Fantastiskt, förmodligen en av de nycklarna som vi måste använda för att ja, lösa det här överhuvudtaget. Sen har vi Koulibaly, kanske jag uttalar så, lite osäker. Det är något franskt säkert. Ett franskt uttal. Anfallare, 15 starter, 5 poäng, 6.51. Ganska dåligt snittbetyg, men han gör ändå mål. Säkert också en väldigt viktig kugge i det här bygget. Ska vi titta lite på åldersspannet? 2, 4, 6. Vi har 7 stycken som är 30 år uppåt. Och sen har vi 2, 4, 6, 7 stycken som är 20 år och yngre. Mm. Ganska, ja, kan tycka det ser ganska bra ut ändå på vad jag har att jobba med. Ska vi titta då på Matos till exempel, på hans attribut, så vi vet lite grann vad vi har att jobba med inför den här säsongen. Eller den andra halvan av säsongen. Så ser det ut så här. Titta på hans attribut då är han ju en offensiv spelfördelare i första hand. Och det här är då så att säga lagets bästa spelare första 15 matcherna. Kommer väga lite för emot vad man tycker, vad det finns för kvalitet i den här spelaren. Jag kommer förmodligen spela honom som en offensiv innermittfältare. Vi får se lite vart det landar någonstans. Bra, vi kommer väl titta närmare på spelarna lite vart efter den här serien går igång. Framförallt i nästa klipp då, så kommer vi kika lite mer på vad som har hänt och vilka som har orsakat både det bra och det dåliga. Och sen får liksom utkristallisera sig lite hur den här truppen ser ut. Vi har faktiskt spelat en match sen jag tog över laget. Och det var inte en ligamatch. Det är i den inhemska kuppens 7:e omgång. Vi spelar mot Sint-Truiden. Tror jag det uttalas. Bortaplan. Vi vinner den matchen 3-1. Och vi backar lite. Tittar. Som ni ser så förutom den matchen hemma mot Korkic. Fan vad svårt det var med de här namnen då. Förutom den så har det varit väldigt skralt med plus för laget så att säga. Tappat mycket många förluster. Ni ser att det finns väldigt många matcher med ingen målskytt. Det ser lite sådär ut. Vi går in i cupen borta 7:e omgången. Styrelsen förväntar sig att vi ska ta oss till kvartsfinal. Och det gör vi om vi vinner den här matchen. Vi vinner den med 3-1. Vi har mål av de två spelarna vi precis har nämnt. 16-4 i skott. Matos då matchen spelar 8,9. Tvåmålsskytt. Hur har vi då spelat? Ja, det motståndet vi ställde sig mot var väl kanske inte det bästa såklart. Men jag tycker ändå att vi har hittat någonting av någonting i alla fall. Jag valde att spela julgranen den här matchen. Ta någonting som funkar bra. Vi har en yttermittfältare i truppen som är väldigt, väldigt intressant. Men han är långtidsskadad, borta under en längre tid. Vilket gör att jag försöker att dra in mina spelare i mitten. Vi har egentligen bara en riktigt bra anfallare. Vi har en reserv på anfallsfronten. Det kändes som att ensam anfallare är melodin. Vi drar in ytterspelet. Det här är det vi kokade ner det till. Väldigt lik den julgran som jag har spelat tidigare med under mina rapporteringar med andra lag. Lite modifikation givetvis så att det ska passa det här laget så bra som möjligt. Vi vinner 3-1 och det ser ut så här. 77% lyckade passningar, jag är jättenöjd. Bara 4 skott på mål av 16, lite sådär. 54% boll, vi har i alla fall plus på den statistiken, jag är nöjd. 7-12 i snitt, jättenöjd. Och vi drar 4 gula kort. Det är någonting som vi, jag tror, jag kan tänka mig att det blir någon liten grej av det där. Att vi drar väldigt, väldigt mycket kort. Och vi kommer nog få stå emot en hel del domslut så att säga, som jag hoppas att vi kan klara oss ifrån. Klubben har en arena, Albert Park. Tar 8000 kapacitet. Inte den största föreningen som man har sett genom tiderna. Och de har haft sig liksom lite knackigt genom åren. Varit uppe i högsta serien några gånger men åkt ur. Mestadelen av åren har de spelat i den näst högsta serien. Men nu gick de upp då förra året. Eller förra året.
Kommer upp i högsta serien och kom nia förra året. I år har det gått allt annat än bra. De ligger som sagt sist och jag har tagit över dem. Ska vi se om vi kan lyckas göra någon skillnad. Ekonomin. 7,5 miljon back i kassan. Samarbetsklubb Lille. Vi gör av med ungefär 3,5 miljoner i löner. Och på den här fronten så kommer jag inte göra någonting i spel. Jag kommer inte anställa några nya ledare. Jag kommer inte dra in någon samarbetsklubb. Jag kommer inte ställa några krav på styrelsen och så vidare. Utan här handlar bara om att hålla kvar föreningen. Och i det längsta så blir det väl kanske att jag lånar in någon. Men jag är lite så emot inlåning. Utan jag vill gärna lösa saker och ting inom förenings. Så vi får se lite om det kommer in någon. Eller om vi kan lösa det här. Moralen är tämligen bra, tycker jag, i truppen ändå för att ligga där de ligger. Hälsan är väl inte den bästa. Matchträningen ser fin ut, så att kan vi bara vända resultaten, få tillbaka lite procent på hälsan så att truppen känner sig bekväm, tror jag nog att vi kan lösa det här. Vi tittar en sista flukt då på förutsättningarna inför nästkommande klipp. Vi ska alltså spela 7-8 matcher i ligan, 10 poäng upp. Vi har en tuff uppgift framför oss. De matcherna som står för dörren är Liège, SK. De ligger alltså precis ovanför oss. Vi har dem hemmaplan första matchen. Hoppas vi kan göra någonting åt det. Sen har vi Westerlo. Vi har Sulte Waregem, Standard Liège i de närmsta. Westerlo 10, Sulte Waregem 14 och sen har vi Standard Liège 5. Sen kommer väl Club Brygge, om det var Särl Brygge som kommer i nästa omgång där uppe. Ja, det blir ju till att sikta in sig då på de här från 10 och neråt. Det är där vi ska ta våra poäng, det är där vi ska knipa i kapp, så att säga, toppen och se vart det bär av. Jag ska hålla det här klippet ganska kort. Vi ska sluta någonstans runt 15 minuter. Jag tycker det är ganska rimligt att hålla den här serien kort. Hoppas ni tycker att det här upplägget är roligt. Hoppas ni kan krydda kanske er egen FN-vardag en smula med såna här små inhopp när motivationen tryter lite, när man tycker att det börjar bli tråkigt att köra samma förening dag ut dag in. Det här kan vara ett litet sånt kul inslag att prova sig fram. Det behöver inte vara undvika nedflyttning. Ni kan givetvis simulera och göra något annat. Hitta på egna grejer. Försök att trolla lite med knäna och se om ni kan finna ut någon kul utmaning som är relativt rimlig. Utmaningen kan mycket väl ligga i att man startar från start och säger att jag ska ta det som är lägst rankad mediatips sista och göra någonting vettigt av det. Vi kan kolla förresten vad Ostende har för mediatips. Här. Mediatips 10 av 16 lag. Så de underpresterar ju så det heter duga. En professionell förening grundat 1905. Ja. Vad har vi? Nyckelspelaren Matos givetvis. Och så har vi ett hett löfte i Logicno. Fan vad bra det här. Det är så fint. Det är så fint med de belgiska namnen. Ja, kul. Vi tror vi börjar runda av här, va? Det finns inte så mycket att säga. Träningen. Inkonstigt. Vi kör balanserat medel. Lägger oss på någon slags medelnivå. Sen kör vi matchtaktiken. Matchförberedelsen ligger på matchtaktik då. Ungefär, vad är det här? 30%. Ungefär, så ni vet förutsättningarna. Bra, då stannar vi här och sen så får vi se lite vart det bär av i nästa klipp. Har ni några frågor, några funderingar, någonting ni undrar över, någonting som jag glömt att presentera, flagga gärna till så tar vi upp det i nästa klipp. Kom ihåg, bara 3 klipp. Sen byter vi land, vi byter liga, vi byter förutsättningar. Okej? Okay? Är det något land som ni önskar med något annat, flagga gärna till så tar vi det för något annat. Annars så blir det lite slumpen som avgör. Tills dess får ni ha det jättebra. Puss och kram. Hej.